Vi lämnar Alabama, eller Huntsville, fortfarande Alabama. Det har varit soligt och varmt och skit i 5 veckor. Nej, men soligt och varmt i 5 veckor. Och nu när vi taggar, då är det regn, tornado, varning, kalabalik. Ja, nu, de kommer i skurar hela tiden. Det ser inte märks ut. Så nu kommer det inte igång igen, lite grann i alla fall. Alltså nyss verkligen öster nu, jag såg inte ett skit utanför bilen. Så bara rätt på lyserna framför, bilen framför. Jag tror vi kommer smitta undan precis innan. Det blir jobbigt att vara här. Jag hoppas inte det blir som det var sist det var. Att det är en massa turnéer som fuckar upp elen och folk dör och sånt. USA, USA, USA. Fyrverkerier. De är sjuka i huvudet här. Vi är i Tennessee nu. Det är olika lager i olika stater. Här får man till och med fyrverkerier året om i stora varuhus. Därför inte i Alabama. Vi har sett sådana fyrverkeriförsäljningsställen. Men de är stängda. De är bara öppna typ 5 juli. Här är Tennessee. Här är till en året om. Dygnet runt. Fyrverkerier. Tjo, nu har jag köpt fyrverkerier. Jag snackar med Shono i fyrverkeributiken och han förklarar för mig att det är lagligt att bränna av fyrverkerier i Tennessee, den enda staten i USA, året om. Det får inte vara i en stad, så vi har valt en skolas parkeringsplats istället. Cleveland Middle School, här ska vi bränna av den här skiten. Jag fick fett med rabatt också för att jag är svensk. De gillar svenskar i söd för övrigt. Det är bra för alla att veta det här, att om ni ska åka till USA, åk till söden. Se att ni är från Sverige och spelar lite turistkortet. De gillar sånt och tycker det är spännande. Finns gratis fett stor dricka på Bojangles kycklingställe. Tjejen där tyckte det var skitcoolt att jag var svensk. För övrigt så CP är lite nojig. Han tyckte att vi skulle skynda oss här för att springa sönder, eller snuten kommer. Jag tror att det är lugnt. Det är ett bostadsområde precis där bakom. Bakom de där träden där så är det massa hus. Släckta fönster och skit, så nu ska vi väcka upp hela grannskapet här. Don't try this at home. Fan. Året om kan hålla på så här och bete sig som en tok. De här fick jag, han tyckte att jag skulle ha dem här. Det var hans favoriter i butiken. $1 styck. De var som sån här bean jag har det hemma, fast utan mig. Så länge kvällen är ung blev inte den där mannen som jag ville. I jakten på en mille gick jag fel och hamnade vilse. Men bara lyssna lilla gumman, vi tar det sakta.